Skicka våra politiker till barnen! De ska sitta galna på oss!
på 11,5 000 i månaden. Bara för att visa. Och vad är de som har ingen person? Jag ska inte ha en person. De har spelat bort. På bästet. Ja, jag tänker så här. Jag ska köpa mig en del. Så är det inte här då. Sänka mig. Och jag ska få flera socialkontoret i branschen. Eller driva i skogen. Ska vi göra det? Jag är här för att vara skapet. Jag jobbar för morgon. De sitter i låsta. På avdelningen. I låsta. Finns inga pengar på det. Ingen besöker. Ingen politiker har varit det. Jag tänker att om man ska vara politiker, så ska man ha en bort om de andra var. Så ska man ha bort helvete! En demokrati som vi känner den, i den form som vi känner igen den här nu, folkstyre, eller någonting som man skulle kunna kalla finansiell diktatur. Det vill säga att de som har rätten att skapa det vi kallar pengar, det beskrivande systemet av värde som vi kallar pengar. Det är massa debatter nu på TV och andra media i tidningar där man försöker diskutera varför är det en finansiell kris över hela jorden. Så bjuder man in lite människor som diskuterar det här. Det är ungefär från de här branscherna. Det är ungefär som att bjuda in pyromaner och fråga varför brinner det? Ja. Då lär man inte få ett speciellt korrekt svar, kan man säga. Den här krisen som vi ser nu, grundbulten i denna kris, är det vi kallar pengars skapelseprocess. Vad alla måste fråga sig här är, hur kommer det här vi kallar pengar till in i existens? Och svaret på denna fråga är att 97% av... Vi är några hundra i flera torg runt om i landet. Just nu demonstrerar tusentals mot Sverigedemokraterna i Malmö. Men det räcker inte. Arbetarrörelsen måste vakna. Arbetarrörelsen, kommunal, metall, alla tjänstemannafacken och så vidare. Vi måste gå samman och vi måste vakna och göra precis som vi gör här på det här torget. Jag tänkte också föreslå, och jag ska avsluta precis som Einar viftar. Tack ska du ha. Om man ska gå någonstans, antingen idag eller nästa gång när vi är några tusen, då borde man antingen gå till Stockholmsbörsen, det är bara raka vägen ner för där. Eller så borde man gå till Carl Bildts lyxlägenhet som ligger där borta. Och varför ska Carl Bildts lyxlägenhet? Det är för att den har betalats i blodpengar. Det är Sudans folks blod som har betalat de pengarna som gör att han kan bo på Östermalm och inte behöver stå här och protestera för ett människovärde. Krossa kapitalet! Som har